varmt välkomna till vår podd Från högar till helgon. Det är podden där vi gräver djupt i vår historia med mig Ronja, Amanda och Rut. Och nu är vi tillbaka med avsnitt 11 och idag så poddar inte vi på ett särskilt vanligt sätt utan vi sitter ju här framför en livepublik här i Storbrunn i Östhammar kommun. Så för första gången får vi också säga hej på riktigt också. Och det känns ju väldigt trevligt och väldigt spännande också. Men varför är det så att vi är här i Östhammars kommun idag egentligen, här på Storbrunn? Vill någon av er berätta det? Ska jag berätta? Ska jag berätta det? Berätta du. Ja, vi har precis fått se ett fantastiskt uppträdande utav Teater Oland, där Hildemarie från Teater Oland har ordagrant från en översättning från 1913 berättat Völvans spådom. Och för er som inte var här, för vi har ju en publik som sitter hemma och tittar idag, det var ett otroligt framträdande. Och Hildemarie, tack så jättemycket för det framträdandet. Det var helt... Ja, bravo! Helt otroligt var det. Ja, det var fantastiskt. Ja. Fantastiskt. Och vi har ju fått inbjudan utav då Teater Oland men också Östhammar kommun att få ha lite utav ett slags fördjupningssamtal som vi helt själva har fått lägga upp idag, hur vi vill utgå ifrån Völvans spådom. Så att vi tänkte så här, hur vi brukar lägga upp podden, och för er kanske inte har hört oss prata innan. Vi är 3 stycken arkeologer. Vi träffades genom att vi jobbade på museum tillsammans. Jag och Amanda, vi jobbar kvar på museum och är museipedagoger idag. Men Rut har nu tagit klivet ut och är grävande arkeolog. Men vi kände att vi vill fortsätta prata om historia tillsammans, men på ett sätt som man kanske inte riktigt brukar göra på jobbet helt enkelt. Nej. Så då ville vi göra det tillsammans. Och vi brukar göra så när vi poddar, att vi brukar gå in på lite olika spår tillsammans. Så att det kommer vi också göra idag. Så första delen av det här samtalet, då kommer vi få höra lite om när Rut berättar om vad den poetiska Eddan egentligen är. Den skrift där Völvans spådom finns, och berätta lite om vem Völvan egentligen är utifrån vad som står där. Sen kommer jag, Ronja, att ta över och titta lite på om vi kan se arkeologiska spår om völvor kan ha funnits på riktigt och vad de kan ha använts som attribut. Och som avslut så tar Amanda över och pratar lite om magin i att spinna och om olika mytologiska kvinnor, bland annat nornorna. Så det här ska bli jättetrevligt. Men vi är ju också här idag och har en livepodd, så vi måste också bara nämna att vi har fått hjälp av Skaparkraft film och musikproduktion som är här idag och livesänder det här åt oss. Så utan dem hade ju inte det här heller varit möjligt helt enkelt. Men nog pratat, nu vill jag veta, Rut, vad är egentligen Völvans spådom för slags text? Och vad är egentligen den poetiska Eddan för någonting? Men, som jag sa innan jag börjar prata så måste jag hälsa på min familj. Det här är ju livets första livepodd för oss, eller för mig i alla fall. Ja. Så jag tänker att jag hälsar på min familj. Hola familia! Besitos! Så, nu kan jag fortsätta. Så som Ronja sa, får se, hör ni mig? Ja. Så som Ronja sa så har vi fått se och uppleva Völvans spådom som är en dikt. Och det måste jag säga att det är en av de mest gåtfulla och mäktigaste texter som vi har från den fornnordiska traditionen. Eller vad tycker ni? Absolut. Är det någon del som ni har blivit så här? Alltså för mig var det när Hildemarie radade upp alla dvärgarna. Ja. Alltså den där, tempot du hade var så jäkla häftigt. Vi satt där uppe och bara woo! Ja, party. Ja, jag tänkte också på just det här med dvärgarna, för att det blir ju liksom namn som man känner igen lite om man tycker om att titta mycket på film. Det är Dvalin, Durin, Gandalf, det är Sagan om ringen. Ja. Så att, alltså, det är ju en text som har gett inspiration till så mycket mer än bara mystik. Utan det är också mycket liksom kära filmer som många tycker om att titta på också. Men jag liksom fastnar ju för jag fastnar just för själva uppträdandet, hur man liksom får till det så bra också. Alltså liksom meningsföljden, att man kan liksom ha kreativiteten och göra om det till musik också. Det gör det mer levande. Precis.
Och en sak jag tänkte så här, att man kanske inte förstår allting, och det är det vi kommer komma in i nu, så här, prata lite mer om själva dikten, och det är det jag kommer prata om nu. Men man går in i det ändå, man känner av det, hela den här atmosfären, den här miljön så här, som händer, mystiken kring dikten. Så jag kommer gå in, som Ronja sa, jag kommer prata om Völvans spådom, dikten. Sen kommer jag prata om var vi kan läsa den här dikten och sen vem Völvan är. Och eftersom vi har begränsad med tid, tyvärr, så kan jag bara utgå från en dikt, och det är ju Völvans spådom. Men det är flera dikter som faktiskt pratar om Völvan. Men om vi börjar med själva dikten, så skulle man kunna kort sagt säga att det är en sammanfattad världshistoria som pratas genom Völvans visioner. Så det börjar, och den är unik i sitt slag, alltså den är unik för att andra fornnordiska dikter skildrar istället episoder från gudarnas liv och hjältarnas liv. Men här har vi en världshistoria. Så det börjar med att Odin, han söker upp en völva. Och han är jättejobbig. Han är på och tjatar. Och vissa forskare säger att han är aggressiv, att han är våldsam. Så han tvingar nästan henne att prata. Men völvan gör inte det lätt för sig heller. Hon är den som är så här kaxigt säger, vad vill du mig? Nu är det så här, nu har Hilde-Marie använt sig av en översättning från 1913. Så vi baserar vår på en översättning som är lite senare. Så det är därför den kommer låta lite annorlunda. Men völvan säger till Oden, vad vill du mig? Varför frestar du mig? Jag vet vart du gömde ditt öga i Mimers brunn. Så det är lite kaxigt att säga så mot asarnas herre, krigsguden och allvetandes guden. Så hon gör inte det lätt för honom. Men till slut ger hon sig och så börjar hon berätta. Och hon berättar om en tid innan världen ens fanns. Sen börjar hon berätta om hur världen skapades, hur det utvecklades, de första människorna. Och sen hur världen går under med Ragnarök. Och sen så ser hon även, alltså för att världen brinner ju upp under Ragnarök. Men hon ser hopp också. För att hon ser att efter att den gamla världen har brunnit ner så växer en ny värld fram ur askan. Men det intressanta här är att Oden, Tor och Frej, 3 viktiga gudar, de överlever inte Ragnarök. Och de får inte se den nya världen. Så Odin, han blir uppslukad av Fenrisulven. Sen har vi Tor. Han dör av Midgårdsormens gift. Och sen har vi Frej som brinner upp i lågorna. Så händer. Inte bra slut. Det är lite tragiskt. Tänk dig så här, Odin kommer till spåkvinnan så här. Jag vill veta vad som händer nu med världen. Ja, du dör. Jag vill tänka man så här, han bara, nu kommer vi överleva, jag kommer bli världens gud. Och sen bara, nej, du dör. Du blir uppäten av en varg. Ja. Det är så här. Nej, det är inte så trevligt där Nej. inne. Nej. Men så är det. Och om jag tar något så här lärdom från det här, från Völvans spådom, så är det att allt är förändligt. Inget bevaras för evigt, inget håller för evigt. Utan inte ens gudarna gör det. Så det är väldigt filosofiskt. Väldigt filosofiskt och också ett väldigt liksom, mänskligt sätt att se på sina gudar också. Ja. Till och med de kan ju dö också. Precis. Inte ens de går säkra. Nej, exakt. Så det är väldigt, väldigt intressant dikt. Men frågan är, var hittar vi den här dikten? Och då måste vi gå till den poetiska Eddan. Och vad är den poetiska Eddan? Jo, det är en samling av dikter. Cirka 30-tal. Beroende på vilken handskrift man utgår från. Den poetiska Eddan. Hela den här samlingen av dikter inleds med Völvans spådom. Så det är det första du ser när du öppnar den här handskriften.
Völvans spådom. Och dikterna här, de har skrivits ner under 1200-talet, men de tros vara äldre än så, baserat på en muntlig tradition. Det är olika dikter skrivna av olika författare, okända författare. Men forskarna tror att många av dem går bak till vikingatiden, 800-900-talet. Och vet ni hur man kan se att dikterna är baserade på muntlig tradition? Kan det kanske vara liksom, alltså hur orden är skrivna, versmåttet? Precis. Ja. Lite så här talspråk. Ja, lite talspråk. Ja, precis. Sen är en annan grej tidsuppfattningen. Man blandar mellan dåtid, nutid och framtid. Det är någonting som tidsuppfattningen flyter när man berättar, alltså till skillnad från när man skriver. Så det är så man ser. Så till exempel, vi har vers 63, eller strof 63 i Völvans spådom. Det står så här. En sal ser hon stå, fager som solen, etc., etc., etc. Skuldlösa människor ska där bo. Så här har vi nutid och sen har vi framtiden. Vilket ger också en känsla av en profetia. För att völvan ser framtiden som att det sker nu. Så det är väldigt häftigt. Men nu till en fråga till er tjejer. Den poetiska Eddan. Ja. Nu pratar vi om Völvans spådom. Men vi har ju under vår poddande tagit upp flera gånger den poetiska Eddan. Och då vill jag fråga, vad är erfarenhet av den poetiska Eddan? Finns det någon dikt som ni säger, det ligger nära, eller jag har den här erfarenheten med? Alltså en som jag har återkommit till flera gånger, det är ju en dikt som heter Havamal. Och man skulle kunna kalla det ungefär som alltså visdomsordet för vikingarna. Och då har vi här att i Havamal finns det också då någonting som heter runtal. Och det är när Oden lär sig magin bakom runorna. Han lär sig förstå dem. För runorna är någonting som bara dyker upp, men de är mystiska och ingen kan förstå dem. Och ordet runa i sig, det betyder ju hemlighet. Och då finns det i Havamal när Oden själv skriver, eller säger. Jag vet att jag hängde i ett vindpinat träd 9 hela nätter, stungen med ett spjut och offrad till Oden, själv given till mig själv, på det mäktiga träd som ingen människa vet, av vad rot det är vuxet. Jag tycker det är lite mäktigt ändå, för att i den här, liksom, i det här versmåttet, där står det ju faktiskt att Oden har ju behövt offra för att lära sig runorna. Men han offrar till sig själv. Det tycker jag är lite fascinerande att man kan göra faktiskt. Det är så jäkla klassiskt Oden också, tycker jag. Han är ju väldigt att offra till sig själv. Han är ju en väldigt självisk gud. Tycker jag i alla fall. Ja. Lite egocentrisk. Han är väldigt egocentrisk. Ja. Man tänker så att han är ju mest opålitliga guden också om man läser liksom. Ja. Men han har ett mål. Alltså, när man läser Völvans spådom, han har ett mål och han skiter i hur han kommer till målet. Ja. Alltså, bara han kommer till det. Bara han kommer till det. Han Det jag får säger, det. opålitlig. Ja. Men det verkar ju funka med. Om man har Ja. offrat massa grejer, vad gör man då? Jo, man hänger sig själv i ett träd upp och ner och offrar sig själv till sig själv. Varför inte? Och då kunde man runorna. Men du då, Amanda? Din erfarenhet? Ja, nej men jag har läst poetiska Eddan lite till och från. Och det var en specifikt avsnitt eller liksom del som heter Njals saga. Och när jag läste den här för första gången tänkte jag, wow, den här är grotesk, brutal och fruktansvärt häftig. Och den kanske inte är lika barnvänlig som Ronjas dikt. Den heter Spjutsången. Och det handlar om när valkyrierna väver ödet av män till krigsfältet. Och jag är ju själv en väverska, så jag fastnade verkligen för den här verserna och hur de beskrev hur de vävde med männens inälvor och liksom hur de målade upp krigslaget. Ja, ni hör ju, det är inte riktigt det här någonting man vill berätta för ungarna innan de går och lägger sig liksom. Men jag har faktiskt
en sektion utifrån den här spjutsången, och då går det: vävens varp är våld mäns tarmar. Hängande är vikterna huvud av män. Så huvudena blir liksom varptyngd. Om ni har sett sån här gamla vikingatida vävstol så hänger liksom, istället för vävtyngden så är det människohuvuden. Blaggarnas aftena, bloddränkta spjut, skjutbommen järnskod, skyttlarna och åren med svärd slår vid segerns väv. Och när man läser den här så börjar det med att det är 12 valkyrior som tar sig in till ett grophus eller en vävstuga. Och det är en pojke som tittar in i en glipa. Och så ser han de här valkyrierna, de står och sjunger och de väver och de har tarmar, det är blod, det är spjut och männen skriker. Och den här pojken ska inte se det här. Det här är absolut förbjudet. Ingen får bevittna det här. Det här är bakom stängda dörrar. Så det är den här pojken som återberättar vad han ser. Och när de här valkyrierna är klara, då river de sönder den här gråa vadmalstyget som beskriver det som, i 12 bitar, och så ger de ut på slagfältet. Ni hör ju, den är ganska dramatisk. Men den är ju väldigt, väldigt häftig. Lite äcklig, men alltså, väldigt jag måste ju häftig. säga att dikterna, de spränger gränserna man har här. Jag hade aldrig kommit på något sånt. Eller, alltså till exempel när världen skapas, och det är enligt Völvans spådom så skapas det ur en jättes kropp. Och det är så här, hjärnan, det blir himlavalvet. Och blodet, det blir havet. Och det är så här jättepoetiskt, men på ett groteskt sätt. Ja, alltså det verkligen. är så här, jag hade aldrig tänkt på det. Men det är kanske för att jag inte heller så poetisk. Nej, men det är ju någonting väldigt brutalt och blodigt i det. Och det är faktiskt också någonting som är väldigt återkommande när man tittar på till exempel vikingarnas världsframställning. I vikingatida gravar är det ju inte helt ovanligt att man tar sönder föremål vid begravningar, och att det också slaktas en ofantlig mängd med djur också. Så det är lite blodiga historier, så det är väldigt våldsamt, allting är det. Men jag tycker också intressant att de inkorporerar vardagsföremål som en vävstol i de här lite mer brutala berättelserna med just valkyrierna. Att det finns ju beskrivelsen att de här valkyrierna, det är Odin och Frejas kvinnliga krigare. Det är de som åker ner på slagfältet och hämtar upp de här fallna krigarna. Och liksom att en vävstol har nästan alla sett när de växte upp i järnålderssamhället. Alla visste hur en vävstol såg ut. Så jag tror det var lättare för dem att skapa en koppling kanske. Ja, just det. Att det blir lite mer verkligt. Man på ett pratar utifrån det man känner till. Ja, det är sant. Så är det. Men nu, tillbaka till völvan. Vem är völvan? Och då utgår jag, som jag sa i början, från völvans spådom, själva dikten. För att vi har andra dikter som pratar om völvor. Men nu är det bara völvans spådom som gäller. Så jag har tagit fram några egenskaper. Och det står i början av dikten så står det att hon minns en tid innan världen ens skapad, alltså fanns. Så hon är urgammal. Hon är uråldrig. Och min fråga är hon gudomlig? För att ingen människa skulle... Första människorna kom ju till efter att världen skapades. Så är hon en människa då? Så det är en... hon är uråldrig. Och kanske gudomlig också. Inte en gud, men gudomlig. Sen så kan vi se att hon ser över tid och rum. Hon är inte begränsad till en period. Hon ser bak, hon ser nu och hon ser framtiden. Men sen ser hon också genom rum. Alltså hon är inte begränsad till ett rum. Utan hon ser över hela kosmos, över alla världar. Gudarnas värld, människornas värld, etc. Så hon ser allt. Och sen avslöjar hon dolda sanningar. Så hon avslöjar hur världen går under, hur världen skapas. Och hon avslöjar också Odens sanning. Eller hemlighet skulle jag säga. Att var han har gömt sitt öga i Mimers brunn. Det vet hon. Så dolda sanningar. Och sen är hon... alltså jag skulle tolka det som att hon är respekterad. För att hon är inte den som söker Oden. Eller Odin har inte så här, kom nu, jag behöver en spåkvinna nu så här, för i framtid. Nej. Han går till henne, han söker henne.
Så det är för mig någon typ av respekt. Det är så här, hon har något som Oden inte har. Så då går han till henne. Och sen så skrev jag faktiskt också temperamento. Hon är kaxig, hon har attityd, hon utmanar Oden. Och vi ser det flera gånger på andra dikter också. Att hon blir sur, hon blir irriterad på Oden. Och hon säger till. Och hon har en gräns och det är så här, kom inte över här. För att jag vet vart du gömde ditt öga. Ja. Det är så här, Honom. ja, precis. Och det är så här, någonting som jag skulle kunna säga till mina bröder. Jag vet att mina bröder tittar just nu. Men det är så här, när de kommer och stör en mitt i någonting. Vad vill du? Det är så här, nu? Så det är så här. Så nej, men det är ändå kul. Ändå roligt att se den här. Det är känslor som alla känner ändå. När någon kommer och tjatar, man blir lite sur, man blir irriterad på det. Men sen så, völvan talar bara när hon blir tillfrågad. Ja. Så det är inte som att hon delar av sin kunskap frivilligt. Nej. Utan Oden måste jobba till sig, han måste tjata och tjata och tjata och tjata. Men rätt åt honom också då. Ja. För då får han ju faktiskt veta hur han dör. Ja. Vill man veta hur man dör? Är ju frågan då också. Det är det, vill man veta sin framtid Vill man då? veta sin framtid verkligen? Ja. Då får man skylla sig själv lite Ja. också, tänker jag. Ja, exakt. Ja. Det är en bra fråga. Ja. Vill man veta sin framtid? Ja. Kanske bättre att gå utan att veta och sen njuta av nuet. Ja. Ja, jag tror det är mer hälsosammare. Ja. Men sen är frågan, har hon begränsningar? Och något som jag har förstått är att hon ser allting, men kan hon påverka något? Kan hon förändra öden? Mm. Och jag förstår det som att hon inte kan det. Nej. Kan hon skada? Kan hon... Alltså, det. Alltså för mig blir hon som typ en radiokanal. Ja. Att det är hon som liksom förmedlar det hon ser. Ja, men hon kan inte påverka, hon kan inte göra så mycket, men hon säger bara så här är ditt öde spunnet. Det är det här liksom, som nornorna har gjort för dig och ditt liv. Så lite som att man sätter på Rix FM. Man bara, nu då? What's up? Liksom. Ja, men det var en ganska bra beskrivning ändå. Ja, verkligen. Radiokanal. Det är så, ibland funkar det, ibland inte. Ja, Så här, ibland och man knastrar det försöker till. hitta antennen. Och, Ja. men, och så. Nu, vidare. Jag var inne i det här, är hon gudomlig? Vad är hon för något? För att jag får inte det här fysiskt. Det är så svårt att sätta henne i ett fack. Alltså, vad är hon för? Är hon människa? Är hon levande? Är hon död? Och för att det är någonting som har faktiskt diskuterats. Är völvan levande eller död? Mm. För att sista raden i völvans spådom så står det, nu sjunker hon åter i strof 63. Och det finns två tolkningar av det här. Det ena är att hon håller käften, hon är tyst. Hon säger inte mer, jag vill inte säga mer. Vissa tolkar det som det. Mm. Sen andra tolkningen är att hon sjunker ner tillbaka till sin grav. Mm. Och då måste vi koppla till en annan dikt. Jag vet att jag skulle inte ta med någon annan dikt. Men det går inte att undvika det här. Och vi har dikten Balders Draumer. Det är en dikt från en annan handskrift från 1300-talet. Och i Balders Draumer så det handlar om att Balder, jag kan kort förklara att det handlar om att Balder, han har mardrömmar, han drömmer om sin egen död. Oden får veta om det här och så rider han ner till Hell, dödsriket. Och där börjar han läsa upp en dödsskalder och han återuppväcker en död völva. Oj. För att han vill veta vad är det som kommer att hända med Balder. För att dör Balder så är det sista tecknet för att Ragnarök är nu här. Och här sker samma tema som i völvans spådom. Hon blir tvungen att prata och hon är sur. Hon är jättearg. Det står så här. Tvungen, jag talade... Nej.
Vem är det bland män för mig okända som till tunga färden tvingat mig? Så saken är att när Oden väcker henne, jag tror att hon har varit i en så djup sömn så att när hon vaknar upp, hon vet inte ens var hon är. Nej. Så hon känner inte till att det är Oden. Nej. Det kommer i slutet av dikten. Så hon är så här som man yr själv vaken. vaknar upp Ja. ibland så här, när man har sovit så gott och sen så du vet inte ens var du är. Eller vilken dag det är. Ja, Liksom, vilken dag det är, helt så här, borta. vad jag heter ens alltså. Så, och hon blir tvungen att prata här igen. Och Oden är på och på och på. Och flera gånger så säger hon genom dikten: tvungen jag talade, nu ska jag tiga. Men Oden är fortfarande på. Ja. Och i slutändan när hon får veta att det är Oden, då blir hon så här kortfattad, avvisande och hotfull. Hon börjar profetera hotfullt mot honom. Så, men det jag vill komma fram till, är det två olika völvor? Är det samma völva? Då pratar vi om en död völva. För att Balder, han återkommer även i völvans spådom. Man pratar om Balder där också. Och att han har mardröm, han drömmer om sin egen död och allt det där. Ja. Så är hon levande, är hon död? Det Alltså, går inte att sätta så här. Nej, precis. Lurig fråga. Ja, precis. Så, men oavsett så tycker jag att det är en av de mest fascinerande figurerna från de här fornnordiska dikterna som vi har. Ja. Och nu tänker jag att jag kommer avsluta min del. Men vad kan vi ta med oss från allt? Det är väldigt mycket information på kort tid. Men jag tycker att den här dikten och andra dikter är fortfarande relevanta idag. Jag rekommenderar läs fornnordiska dikter och litterära verk. Alltså, om ni inte gör det, gör det. De är fortfarande viktiga än idag. De lär oss om hur människor tänkte förr, hur de såg sin värld, hur de kände. Och vi märker då att de inte är så olika oss. Nej. De hade samma känslor och samma funderingar. Oden ville veta sin framtid. Vi vill ibland veta hur det kommer gå för oss i livet, för partnern, för våra barn. Och sen völvan blir trött och irriterad på Oden. Vi blir också trötta på människor och irriterade på människor, eller hur? Ja, och till och med arga om någon tvingar oss. Ja. Så dikter speglar oss och människor har alltid varit människor. Så det vill jag ta med. Så läs fornnordiska dikter. Om ni inte orkar, kika in i vår Instagram-konto från högar till helgon. För att där vi har börjat återberätta nu völvans spådom på ett väldigt enkelt sätt. Vi har dem i 6 delar. Men vi kommer att även ta upp andra dikter. Och då återberätta det på ett mer enkelt sätt så att alla förstår. Precis. Ja. Men nu går vi vidare till vad säger arkeologi? För att skrifterna, de måste ju kompletteras med arkeologin också. Ja, men precis. Och skrifterna, de kan ju berätta liksom hur völvan är som person, har vi fått lära oss nu. Men vad kan egentligen arkeologin visa? Har de här typerna utav kvinnor faktiskt funnits på riktigt? Och utav det arkeologiska materialet, då kan vi titta på gravar och de gravgåvor man har fått med sig när man har blivit begravd. I den vikingatida världssynen, då så fortsatte man ju leva även när man var död. Så att när man blev begravd, då blev man ju begravd med de saker man behövde ha med sig in i livet efter nästa. Eller saker som hade symboliserat vem man var som person också. Och om vi då ska börja leta efter saker man har blivit begravd med, då finns det en specifik sak som vi skulle kunna leta efter. Men då måste vi också gå in på vad själva ordet völva faktiskt betyder. Det kommer från fornnordiskans völur som betyder stav. Så en völva kan kortfattat beskrivas som en stavbärerska. Finns det kvinnor begravda med stavar? Dun, dun, dun.
Och faktiskt så är det så att det i Sverige finns ett 30-tal gravar där man har hittat stavar gjorda utav järn som har nedlagts vid eller till den döda. Och vi ska titta på en som har blivit väldigt, väldigt känd. Men vi ska se på några olika exempel. Det vi ser på skärmen framför oss här, det är bara 3 stycken olika stavar utav järn som man har hittat i olika platser. Längst till er vänster, där ser ni en völvastav man har hittat i Gnesta. I mitten från Örebro i Närke, och sen till höger, där är det en völvastav från en väldigt känd grav ifrån Östergötland, mina hemtrakter. Och då är det från Aska. Där finns det en väldigt känd kvinna som har blivit begravd i en gravhög. Och de här stavarna, de har då tolkats vara just då völvastavar. Och det finns ju på andra platser än bara Närke och Östergötland. Det finns ju i Uppland också, och sen också Björkö, alltså Birka. Och det ska vi kika på lite närmare också. Och stavarna, de hittas ju då i gravar som tillhör kvinnor, där man har kunnat se på benen från de döda att det är en kvinna. Eller om man inte kunnat se på benen om det är en man eller en kvinna, som man tillskrivit graven en kvinna utifrån föremålen. Stavarna, de brukar vara ungefär 70 till 100 centimeter långa. Och de dekoreras ibland utav bronsknappar i mitten på staven eller korgliknande handtag. Vi ska se lite närmare på det också. Men frågan är ju, om vi hittar de här stavarna i gravar, måste man automatiskt säga då att det här är en stav som har tillhört en kvinna utav religiös symbolik? Vad tycker ni? Finns det risker med att bara säga att det där är någonting som tillhör religion? Alltså, arkeologerna älskar ju att säga, när man inte vet vad det är ritualiskt. Det är ritualiskt. Det är någonting med ritualiskt, det är något med religion att göra. Men när det kommer till sådana här specifika stavar, de är ju otroligt unika i sin utformning. Men också att de dyker upp alltså sporadiskt i olika sammanhang, i olika gravar. Så det här är inte någonting som varje kvinna som blev begravd av hög status fick. Nej men precis, och ofta är det så att när vi tittar på andra saker kvinnorna har blivit begravda med, då har kvinnorna också blivit begravda med andra väldigt fina föremål. Vi ska kika på den här bilden. Det här är i mitten en völvastav från en grav på Birka. På Birka, en ö i Mälaren, där har man hittat 3 stycken gravar som man har kunnat tolka vara völvastavar. Och som Statens historiska museum, som nu har dessa föremål i sina magasin, säger att man starkt kan hävda är völvastavar. Då finns det lite olika föremål man har blivit begravd med, och nu kunde jag bara välja ut några stycken. Högst upp till höger så ser ni ett avlångt föremål, eller ovalt heter det. Det är någonting som kallas för en spännbuckla. Det hade man på sina kläder, 2 stycken. Och emellan har man pärlrader. Jag ser en i publiken som har det där. Väldigt tjusigt, väldigt vackert. Amanda har en miniatyr på sin kavaj. Ja. Men du har bara en. Du saknar en andra. Du tappar en andra kanske. Det är ju så att bland de här föremålen hittar vi några andra väldigt unika föremål, som till exempel ett krucifix. Det är väldigt intressant. Det är väldigt intressant. Det är lite synkretism över hela. Det är verkligen det. Och synkretism, det betyder ju att man blandar 2 religioner. Symboler från flera religioner. Precis. Det finns ju andra fina föremål man kan bli begravd med. Glas, pärlor också. Kanske inte låter jättelyxigt idag, men väldigt lyxigt under vikingatid i varje fall. Det är ju så här att i vissa gravar så hittar man inte stavar alls, men man menar ändå på att personen i graven kan ha haft en väldigt rituell roll i samhället. Och då finns det också ett föremål längst ner till höger som ser ut som en liten stol. Och det där är en miniatyr av någonting som kallas för en kubbstol. Och vi ska också få veta snart att det kan finnas en rituell symbolik över kubbstol också. Vi har gjort en forntidsfred över det. Vi har gjort en du berättade om kubbstol. Just det. Just det gjorde du också. Det är ju väldigt, väldigt spännande är det. Vi ska se här. Ja men precis. Vi går vidare och pratar om den här väldigt specifika staven som jag vill visa er idag. Och det är någonting som brukar kallas för klintagraven och klintastaven helt enkelt. Vi ska nu färdas i tiden till år 1957. Då gjordes en utgrävning vid Klinta
på Öland där arkeologer grävde vid ett gravfält. Och då såg man 2 stycken mindre gravhögar upphöjda. Och man grävde i gravarna. Och i den ena graven fann man någonting som man tyckte var väldigt märkligt. I ett nedgrävt hål fanns en urna med brända ben från en kvinna och en man som man trodde var begravda tillsammans. Och denna man och kvinna verkade vara utav väldigt hög status i samhället. Man kunde se att vid tiden utav deras kremation, för dessa 2 personer hade blivit kremerade, så hade de fått en stor mängd djur med sig som offring. Det var bland annat häst, nöt, svin, get och så fann man också björnfalanger, alltså björnklor. Så att när de döda blev kremerade så blev de nog insvepta i björnfäll. Något som vi kan se är väldigt vanligt i vikingatida ritualer. I hålet fanns även föremål som inte hade blivit kremerade, bland annat en hel kyckling, men sedan också en kanna utav plåt som ni ser i mitten där. Och den tros komma hela vägen från södra Kazakstan. Ett orientaliskt hänge av förgyllt silver föreställande en knästående man. Vi ser också detta, det är ett arabiskt silvermynt som man har gjort om till ett hänge. Vi ser en ullsax bland annat. Så det är både vardagliga och väldigt fina handelsföremål. Men man hittade någonting som man också började tolka som någonting lite halvt magiskt. Och det var nämligen 2 stycken runebläck. Nu ska vi se, då hoppade jag händelserna i förväg lite grann där. Och ett runebläck, det är som rektangulära plattor, ibland utav metall, där man har ristat in runor på. De här bläcken kunde användas som en slags manifestation så att säga. Man kunde skriva ner saker man önskade, som en bön, och ibland kunde man också skriva ner förbannelser. Men det som är svårt ibland med just runebläck, det är ju att det är ett språk man pratade då som idag är utdött. Det är svårt att tolka hur man har skrivit. Det längre utav runbläcken, det har man inte lyckats tolka, men man hittade också ett litet kortare runbläck där man kunde tyda att ett enda ord stod. Och det var run, alltså runa. Kommer ni ihåg vad det betydde? Secret. Hemlighet. Så det är någonting hemligt över sig. Men det mest slående som man hittade vid utgrävningen, det var någonting som har väckt många frågor om varför det är så idag. Det var en stav av järn nedkörd, diagonalt, rakt ner i gravhålet helt enkelt. Staven av järn är otroligt dekorativ och en av de mest välbevarade i hela sin sort. Som ni kan se så har den en dekorativ korg utav järn som hålls ihop utav olika järntenor också. Och det är ju så här att den här korgen, på runt tenorna så finns det 8 stycken rovdjur. 4 stycken på översidan, 4 stycken på undersidan som biter tag i tenorna helt enkelt. Högst uppe på staven så ser ni en rektangulär platta krönt av ett litet vikingatida hus. Under plattan kan man se att det sitter räfflor. Den här plattan har nog suttit på någonting annat innan den hamnade på staven. Men vad den har suttit på, det är lite osäkert idag. Kring huset så ska det nog ha suttit 4 stycken djur som har blickat upp emot taket på varsin kant. Men idag finns bara ett djur kvar. Och det här huset som vi ser här, det är faktiskt ett av de enda få tredimensionella husen utav en egen syn på hur husen såg ut under vikingatiden. Och den här staven och graven, den är från omkring år 1000. Och det finns ju otroligt många tolkningar och teorier om vad staven symboliserar och framförallt också huset och korgen runt omkring där. Nu tappar jag orden, det börjar bli sent på kvällen för mig här. Själva huset har man funderat på om det här skulle vara en symbol för kärlekgudinnan Frejas sal. Sessrumnir, sätesrymmare. För enligt den fornnordiska mytologin, då var Freja själv
en völva. Mm. Och visste ni att det var hon som lärde orden magi? Ja, Ja. precis. Och Ja. Frida. Precis. Jajamensan. Tänk om den här völvan är Freja. Det kan vara Freja. Tänk om det är Freja. Då förstår jag aggressionen också. Ja, men precis. Ja. Men vad symboliserar egentligen staven, och är det egentligen en stav man har använt för magi? Det finns ju faktiskt massa olika gamla teorier. Och ibland så tror man att det här är en mätstav för att mäta upp tyg. Det är nämligen inte ovanligt att man i gravar där det finns stavar har hittat andra föremål som har just med textilhantverk att göra. Ibland tror man också att de här typen av stavar där det är korgar på, att de har använts för att spinna garn. Framförallt också lin, för att det liknar någonting som heter spinnkäpp också. Och en annan teori som finns, som har varit jättepopulär inom arkeologin, som man idag inte tror på, det är att det här är ett dekorativt och rituellt grillspett. Helt Ja, enkelt. det tror jag inte på. Nej, men precis. Det är lite för Ja, men så här, gyllene knappar det är- och såna här dekorativt. Och så har man Vilket en sån jobb för att göra en grillspett. grillspets. Ja, nej. verkligen. Och också så här, ja, men, lite opraktiskt också. Ja, tungt. Ja, men Nej. precis. Men oavsett när vi tittar på andra gravföremål, då kan vi se att de här kvinnorna var något av väldigt hög status i samhället. Men hur ska en stav egentligen användas då? För det som är lite knepigt, det är att det inte riktigt omnämns i varken dikter eller sagor. Hur använder man en stav? Och det finns lite olika teorier kring det. Och jag tänkte att vi ska utgå ifrån en völva som finns omnämnd i en saga som heter Erik Rödes saga. Och där omnämns det om en völva som heter Torborg. Visst heter hon Torborg? Ja, Torborg. Och hon är inbjuden till en gård för att spå framtiden. Och när hon kommer till gården, då får hon bli satt vid den finaste platsen, längst framme vid högsätet. Och vad får hon sitta på? En stol. En kubbstol får hon En sitta på. ställstol, Jajamensan. Men völvan, även om hon har en stav, för att jag tänker ibland när man har tänkt på en stav att är det som en trollstav kanske? Besitter den kanske magi? Nej, men völvan måste ha någonting annat till hjälp. Hon måste ju ha någonting som gör att hon kan se alla 9 världar. Hennes själ måste frigöras från sin egen kropp. Då berättas det i Erik Rödes saga att hon samlar ihop kvinnor i rummet. Nu ser jag några kvinnor här, då får ni snart ställa er på scen här. Och då får man ställa sig och då får man sjunga en galder. Och en galder är en trollformel, och hur en galder ska låta, det är också lite omdiskuterat. Man kan säga att det kan ha haft en inspiration ifrån till exempel kulning och jojk. Så det ska vara ett väldigt högt läte så att det ska låta långt. Och sen berättas det bara i Erik Rödes saga att kvinnorna står runt i cirkel och sjunger. Torbjörn åker ifrån sin kropp, hon ser framtiden och sen åker hon tillbaka. Så det omnämns egentligen inte riktigt hur det faktiskt går till. Så det är också lite diskuterat. Läser man vad olika arkeologer tror, då är det också väldigt skilda teorier. En tanke är att man kan lyfta upp staven upp i luften, slunga runt den i rummet för att slunga ut sin egen själ, alternativt slunga ut själarna i rummet på de som sitter där så att man kan se deras framtid. Och sen när man är klar, då slungar man tillbaka själarna igen. Och en av de äldsta arkeologiska teorierna som finns, det är att man sitter på kubbstolen och sen tar man staven mellan benen som en häxkvast egentligen. Jag tycker det är lite intressant, för jag själv som jobbar på museum, där jag jobbar på Gamla Uppsala museum, där har vi faktiskt en kopia utav klintastaven. Och när man ger den till barn, då gör de just så. De springer runt med den mellan benen, för de har sett på väldigt mycket Harry Potter då helt enkelt. Så det är väldigt fascinerande. Om det verkligen har gått till på det här viset, det är ju bara någonting som vi kan spekulera i idag. Men någonting som man också hittar i vissa gravar som tillhör kvinnor, det är ju andra olika hjälpmedel man kan ha haft för att se in i andra världar. Som till exempel bollmört och hampa också. Och för er som inte vet vad hampa är, så är det egentligen cannabis helt enkelt. Så de blir basically höga. Ja, och bollmört, det är någonting som man kan då kasta på, när jag läst på om det, att man kan kasta det på eld, så blir det en rök som ger dig hallucinationer också.
Du kommer in i trans. Då kommer man in i trans helt enkelt. Och det finns lite olika motargument. Men stavarna, de är ju tunga. Hur ska man orka göra det här? Man kanske använder trä istället. Men järn är någonting som också sågs som magiskt under vikingatiden. Kanske var det så, som jag är lite inne på, att man ändå hade stavarna utav järn rituellt. Och man såg det som föremål som man fyllde med sin kunskap och med sin magi. För att någonting som är vanligt i vikingatida gravar, det är att vi ser att man bryter sönder föremål eller använder dem på ett väldigt våldsamt sätt i graven för att ladda ut föremålen. I krigargravar, där kan vi se att man bryter sönder vapen, man tar sönder hästarna, man slaktar dem. Och här i Klintagraven, där är staven nedkörd diagonalt. Kanske har man tryckt ner den med kraft för att den ska laddas ut. Den kanske besitter så mycket magi så att man inte kan lämna det ovakat. För vissa tycker man ju att det här låter väldigt flummigt. Men man får ju komma ihåg att människorna som levde under vikingatiden, de hade en helt annan världsuppfattning än vad vi gör idag. Idag har vi också blivit väldigt sekulariserade. Ja. Jag har en liten fråga angående graven. Ja. Var den upphöjd? Alltså, hur var den i relation till andra gravar? Jo, men den var lite upphöjd. Och det som också är viktigt att komma ihåg, det var ju att det finns ju benen från en man i graven också. Men då har man ju hittat en grav bredvid. Och där är det också ben ifrån en man, men också en kvinna. Men där är det inte alls lika fina föremål. Så det man tror också, det är att de här två individerna har blivit kremerade tillsammans. Samtidigt. Och sen har man försökt separera. Men det här är mannens saker och det här är kvinnans saker. Ja, okay. Så att det har hamnat i två helt olika gravar. Men det blir fortfarande lite blandat också. Men nu, man har inte gjort DNA-analys eller inget sånt? Nej, problemet ofta när det är kremerade ben, det är att det är väldigt svårt att dra ut DNA. Nu har ju forskningen gått framåt så att det börjar bli allt mer möjligt. Men någonting som också saknas, det är ju egentligen forskningspengar för att undersöka de här benen på nytt. För att det finns en arkeolog på Statens historiska museer som har forskat mycket om Klintastaven som menar på att det behövs mer osteologisk analys utav benen. Alltså osteologi är ju läran om ben helt enkelt. Så det saknas ju också helt och hållet. Så det är också väldigt, väldigt synd. Så att om själva kvinnan i sig har vi väldigt lite information. Vi vet inte ålder. Vi vet inte om den personen var ifrån Klinta överhuvudtaget. Så det är väldigt synd. Men man utgår alltså från fynden att det är en kvinna? Ja, man utgår från fynden då. Det är väldigt vanligt i arkeologi. Kan man inte se på benen, då tittar man ofta på föremålen istället. Vad ses som manligt kontra vad ses som kvinnligt. Och det i sig kan ju ha väldigt mycket problem i sig. Men just när man tittar på just gravar där det är stavar, då är majoriteten utav gravar att det är kvinnor begravda i dem helt enkelt. Så kanske är det så att de här stavarna också kan ha kopplingar till just också hantverk. För det är just så att med Klintastaven, med korgarna där, att det liknar ju då någonting som kallas för spinnkäpp helt enkelt. En stav man använder för att spinna lin. Så att en ny arkeolog skrev en artikel bara förra året om att Klintagraven kanske inte är någonting magiskt. Det kanske är bara en rituell spinnkäpp istället. Kan det vara så att stavarna har kopplingar till hantverk och tillverkandet av de trådar som ska bilda livets väv? Finns det några andra kvinnor som spinner trådar i den fornnordiska mytologin, Amanda? Jo, men det finns det ju. Och ett annat att tillägga till dig, Ronja, när det kommer till Klintastaven är ju att spådom och völv var ju bara någonting kvinnor utövade. Det var ingenting män gjorde. Och vi ser ju att i den poetiska Eddan så finns det ju väldigt starka kvinnliga karaktärer kan man ju säga. Vi har Völvan, vi har Freja, men sen har vi nornorna. Och jag tycker det är lite tråkigt att nornorna inte får lika mycket plats som kanske övriga gudinnor. Men nornorna dyker upp i nordiska mytologin och de beskrivs som ödesgudinnor i just Snorres Edda. Och han berättar att det finns 3 stycken. Och när Hildemarie framförde så nämnde hon ju dem. Och det är Urd, Verdandi och Skuld. Och det är dessa nornor som de beskrivs att de är systrar. Men det är inte någonting vi kan riktigt bevisa heller. Men de bor ju faktiskt vid världsträdet Yggdrasil. Och Yggdrasil är ju en ask där alla 9 världar består av. Och vi människor, vi bor ju då i mitten, i Midgård. Han måste säga Lord of the Rings, Midgard. Vi kommer tillbaka. Så säger jag som jag har inte läst någonting om poetiska Eddan. Har du tittat på Sagan och ringen, då har du kommit i kontakt med poetiska Eddan.
Men de här 3 kvinnorna, de bor ju vid en av de 3 rötterna vid Yggdrasil. Och de vaktar den heliga Urdarbrunnen. Och genom varje dag så vårdar de Yggdrasils rötter. För de hämtar vatten från brunnen och lägger vit sand eller lera för liksom få trädet att må bra och grönskas. För det är tack vare dem trädet fortfarande lever. Så glöm Oden. Glöm liksom andra gudarna. Det är nornorna som håller oss vid liv. Egentligen. Men vi ser ju också att nornorna är ju just hantverkare kan man säga. Men de är ju 3 stycken. Och man brukar så här, om man kör lite modern så här, magi så ser man man pratar om dåtid, nutid och framtid. Och det kopplar tillbaka lite just till nornorna. För Urd, som är äldsta av de nornorna, är förflutets gudinna, medan Verdandi är ansvar för nuet och skuld är framtiden. Så då brukar man se det som händer i Urd kommer fram i skuld, kan man säga. Men det som är intressant är att de här kontrollerar ju tiden och avgör människors livslängd genom att spinna och klippa livets trådar. Och det är ju så här, hantverket är ju konstant närvarande i järnhållesamhället. Vi tillverkar kläderna, vi spinner vår egen ull. Alltså det är verkligen från får till färdigt klädesplagg kan det ta upp till 8 till 1 år. 1 år ungefär. 8 månader till 1 år. Ja. Så det jag tycker är intressanta är att i den poetiska Eddan så tar de till sig verktyg som människorna kan koppla an till. De vet, de har sett de har spunnit ull, man ser hur de arbetar med det. Och det gör att fantasin leker lite med det, att det är något de kopplar till. Men det intressanta är att deras arbete med att spinna ull är så hemlighetsfull, inte ens gudarna vet när deras trådar klipps. Det är ju jättefascinerande. Klipp. För grejen är, inte ens völvan vet. Alltså hon får inte ens veta nornornas process och veta hur trådarna spins, hur liksom de vävs samman. Hon vet ingenting. Och man kopplar tillbaka till att säga att hon är som en radiokanal. Ja. För vi pratar om så här, kan völvarna påverka? Nej, men det är nornorna som kan. De kan påverka Det alla. är de som avgör ditt liv. Det är de som avgör vilka trådar som vävs samman, vilka människor du möter, vilka öden du kommer ha, när du föds, vilka hemskheter du utför eller när du dör, helt enkelt. Man får passa sig för nornorna helt enkelt. Och det intressanta är ju att den här typen av spinna livet och liksom så här klippa trådarna det finns vissa likheter i andra kulturer. Jag tittar på liksom den grekiska mytologin och även den romerska mytologin, att de kommer tillbaka där. Och det känns som att vi har lånat vissa egenskaper just där. Men att just det här, man spinner tråden, man klipper den och sen liksom formar det ditt liv. Men nornorna är inte bara väverskor av ödet, det är också en moralisk dimension. Det bestämmer hur ditt liv ska se ut och vilka det kan påverka. Så det är väldigt intressant om man tänker tillbaka till just völvorna, att de kan se ditt liv, men nornorna, det är de som formar ditt liv. Så det finns ju verkligen en magi i att spinna då också. Ja, men det tycker jag. Och liksom, att spinna ull är ju liksom, när man sett det själv, man bara, det här är ju magi. Ja. Liksom hur fort Verkligen. man kan spinna också. Ja, Amanda har ju lärt mig att spinna ull. Du spinner ju ull otroligt fort. Ja. Jag spinner det väldigt långsamt och väldigt klumpigt. Så, Men Amanda har ju inspirerat oss för att börja, mig i alla fall, jag har aldrig varit så inne i det här med att sticka och virka och allt det där. Nu gör jag det. Ja, men ni ser, det är så jag har tagit inspiration av henne. Det är kanske nornorna som har liksom inspirerat jag har er. påverkat dig. Så här, nornorna, dig och du oss. Nu ska jag bara lära mig göra det bra också. Men det tar ju tid också. Det tar tid. Men det jag tycker också är intressant att nornorna är ju, de kan också beskrivas så obarmhärtiga. Att de är ruthless, kan man säga. Och du kommer inte ifrån alltså livets cykler. Liksom. Du kommer födas, du kommer leva, du kommer dö. Och när och var och hur, det vet bara nornorna. Men jag tycker att tillsammans belyser de hur förflutet, nuet och framtiden är sammanvävda och påverkar också varandra. Ja. Det är ju otroligt fascinerande, men någonting som på. Det är ju det här med att man under vikingatiden trodde man ju att man hamnade på olika platser när man dog, beroende på vem man var. Krigare, modiga män, de hamnade hälften i kärleksgudinnans Frejas sal och hälften hamnade hos Oden.
krigade, modiga kvinnor hamnade hos kärleksgudinnan Freja. Var man en vanlig person som dog av ålder eller sjukdom, då hamnades man hos dödsgudinnan Hel. Det är som vår värld, fast grå, tråkig. Maten heter hunger, drycken heter törst, sängen heter sjukläge. Så det låter ju inte som en så här jätteattraktiv plats. Men man kanske får återförenas med en hel del nära och kära. Men man kanske har det lite tuffare tillsammans. Och jag tänker då att det finns ju också någonting som kallas för Hels vite också. Och det är ju att Hel som dödsgudinna har rätt att gå runt bland levande och ta till exempel tjuvar eller mördare och ta med dem själv som ett offer till sig själv också. Alltså hon bara tar dem och de hamnar ju inte på en så bra plats helt enkelt. Och det där jag tycker är så fascinerande, för det som är så svårt som arkeolog idag, det är att gå in och förstå hur människor verkligen tänkte förr i tiden. Det är jättesvårt att gå in i. Det finns ju inga liksom bevarade dagböcker på det sättet. Man använder ju inte det. Så att om man vet att det finns någon som spinner ens öde, trodde man då att man kunde påverka rätt eller fel? Kanske. Det tycker jag är jättefascinerande att tänka på. Ja, alltså jag tycker ändå intressant att de liksom, alltså de här vardagliga attributen präglar det poetiska Eddan. Ja. Liksom, men fest och gästabud, det dyker också upp i poetiska Eddan. Att bli kär, att gifta sig, skilsmässor, det dyker också upp i poetiska Eddan. Så även om vi kanske inte har en dagbok, kanske här kan agera lite som en inblick i hur människor såg på moral, etik och hur de behandlar varandra och hur känslorna spelades ut. Men också det här med att man ser att det textila hantverket ses som något magiskt. Att det liksom såg så väldigt någonting man respekterade. För idag så kan man se på till exempel textilarbete som någonting väldigt feminint och lite mer, man säger okej, lilla gumman, du sitter och stickar. Vad mysigt. Medan man vet att mängden kunskap, tid och tålamod man har för att göra bara en liten granny square. Alltså det tar ju tid. Och det intressanta är att man ser att majoriteten av de textila verktygen man har hittat från vikingatida gravar är just i kvinnogravar. De dyker inte upp i mansgravar lika mycket, om inte alls. Liksom. Nej. Men man ser ju också att, återkopplar man till just völvor, att det var bara völvor, alltså det var kvinnor som var völvor. Det var bara de som fick utöva de här magiska riterna. Och då ser man att det är bara nornerna som fick spå din framtid, eller så här, spå ditt liv med tråd. Och sen ser man att det är bara kvinnorna som jobbade väldigt mycket med textil. Men så ser man ju också att om en man utförde magiska riter som völva, så kunde det också ses lite som vad ergi vi kallar det. Ergi är begreppet. Och det är ju liksom att du du är en feminin man. Du är en feminin man. Och det såg som någonting negativt. Det var negativt då. Ja, precis. Hörrni, tiden springer iväg. Klockan är redan 21:00. Vi måste börja avrunda. Det hade varit intressant att se om det är någon som kanske sitter på någon liten fråga. Precis. Får vi se. Vi tänker så här, om någon har någon fråga, någon som är med i livesändningen just nu, kan ju skriva till oss, så kan vi ju svara under veckan. Svarar vi gärna, och sen tänker vi, ni som har frågor här och nu, de kan vi försöka svara på nu. Just nu. Vågar man inte ställa en fråga nu, så kan man göra det efter vi har slutat inspelningen också. Precis. Det här har ju varit jättespännande, och jag känner att man har ju bara hunnit liksom nysta lite på ytan helt enkelt. Jag känner att man hade velat gå in så mycket mer i detalj. Det finns mycket mer. Alltså himla mycket mer är att prata om. Jag vill prata mer om det här. Jag tycker det är så otroligt fascinerande också. Men det är ju så att vi släpper ju podd ungefär en gång i månaden. Ni får jättegärna följa oss på sociala medier. Vi finns på Instagram. Från Hogar till helgon. Där lägger vi också upp varje fredag en kort video som vi kallar för Forntidsfredag. Som är bara en kort informationsvideo. Man kan lyssna på vår podd på Spotify. Vi finns också på YouTube där det här kommer att läggas upp också. Och känner man att jag sysslar inte med sociala medier, då kan man skicka ett hederligt mejl istället också. Om man vill. franhogartillhelgon@gmail.com. Och där kan man också mejla en fråga om man har det också. Ja, eller förslag på ett avsnitt. Förslag på avsnitt har vi jättegärna emot. Och vi kan också säga så här att släppa det här med
liksom vikingatida häxor, om man ska säga så. Det har varit lite svårt, så att nu kommer vi göra en miniserie på podden som handlar om häxprocesser från 1600-talet. För vi gick också och tittade tillsammans på utställningen Häxor som finns på Historiska museet. Vi rekommenderar att gå dit och titta om man inte varit där. Den står till maj. Otroligt gripande utställning. Men det är ju så här att vi vill nu här återigen i slutet bara tacka några speciella personer helt enkelt. Först och främst Teater Oland. De kan man följa och lyssna på Spotify och på YouTube. Vi vill tacka Östhammars kommun och Jenny som sitter där uppe. Utan henne hade det här inte varit lätt att göra. Tack så mycket, Jenny. Och sen vill vi också tacka Skaparkraft film och musikproduktion som sitter där. Otroligt bra jobbat. Super. Så att jag vill bara liksom tacka er alla med en stor applåd. Tack alltså. att vi får vara här. Så. Och vi vill också tacka för oss. Och det gör vi på det vanliga sättet som vi alltid avslutar podden på. Och då säger vi gräv djupt. Hej då!